Om jag slumpvis tar då två stycken burkar läsk ur det här kylskåpet, hur stor är då sannolikheten att första burken jag tar då har kolasmak? Och jag gör ett trädiagram, så har jag det gjort för de andra uppgifterna. Så tittar vi här då, här har vi kola, jag skriver det som C. Och här har jag sannolikheten för apelsin, jag skriver det som A. Och sen då om jag tar två burkar så kan jag få en kola där, eller jag kan få en apelsin där. Där kan jag få en kola och där kan jag få en apelsin. Och det fanns två kola och två apelsin, så sannolikheten här för att få den första kolan, det är ju då två gynnsamma av totalt fyra, alltså det är hälften, alltså en halv i sannolikhet och en halv i sannolikhet här. Om jag tar den första kolan, om jag ska ta den andra kolan, så finns det ett gynnsamt utfall av tre stycken möjliga. Och om jag har tagit en kola och sen ska ta en apelsin, så finns det två gynnsamma utfall av totalt tre. Och här, om jag tar den första apelsinen, så finns det två kola i kylen av totalt tre. Och tar jag en apelsin och nästa, så finns det en apelsin av totalt tre. Så där har jag mitt trädiagram. Men vad är då sannolikheten att första burken är en kola? Jo, det är en halv. Så sannolikheten är en halv. Sådär. Vi kan skriva också svar här, så gör vi det ordentligt. Sannolikheten är en halv.